Svenska barn rör sig minst i de, bland de nordiska länderna. Och det här är ovanligt, oerhört allvarligt, för det är då man grundlägger benstommen och det är då man grundlägger också psykisk hälsa eller ohälsa. Eller hur? Visst är det så, Anders Sjöberg? Som är barnläkare. Det stämmer man, man kanske underskattar. och Då är det inte såna här fotbollsträningen och basketen, utan det är det här det vanliga. Ja. Som små barn så är det, ju det leken man är ute efter, mm. och inte träning och inte idrott. Vad är det svenska barn gör som inte är de andra barnen i de andra länderna gör? Eh, du tänker varför de är mindre rörliga? Ja. Det här är svårt att svara på. just varför, var är de gör annorlunda. Men det man ser är ju att barn även är i väldigt låga åldrar har ett väldigt inaktivt liv. Eh, man, man uppskattar att barn... Är Nere ner i småbarnsåren så alltså även på dagisåldern eller lågstad så att de kan vara stilla sitta mellan kanske 50-70 procent av Oj, sin vakna tid. Och barnen är ju annars så att de är ju alltid på gång och rör sig och ja, Är det precis. de här tekniska prilarna som det handlar om paddor och datorer och mobiler? Ja, det är nog delvis det skulle jag skulle säga, men sen är ju också ett eh, hela vardagen är uppbyggd för det här och det är kanske är mer man familjer och känner sig stressade och man bygger upp det mycket runt att det är just träning och det ska skjutsas till träning eller inte istället för att man kanske tar cykeln till träningen eller man går till träningen eller man cyklar till skolan eller vad man nu gör. Så att det är ju inte bara att man undviker aktivitet utan det kan också vara att när man väl skulle kunna röra sig så... Använder man någonting, man en skussar eller liknande. För Det är egentligen att hoppa och skutta, det här ja. som är typiskt barn, springer i benen, ja. det är det som är så viktigt? Absolut. Om man pratar i småbarnsåren så är det, ju det som då är det inte idrott och, och organiserad aktivitet. utan Då grundlägger man ju också en typ av känsla för rörelse, eller att man kanske tycker det är kul med rörelse. Gör man inte det alls, då kan det ju bli svårt att liksom bygga upp det senare i livet. Men du, för du sa till mig att bentätheten, mm, kallas det för, mm. att styrkan i skelettet, mm. där har man bara en viss tid på sig att bygga upp det, sen ja. är det kört. Ja, man bygger upp sin bentäthet ungefär upp till 25 års ålder och efter det så sjunker i princip bentätheten, man kan hålla kvar den vid samma, men i princip så blir benet mer och mindre... Mer och Mer och mer skört efter det. Och Då hamnar man i det här att man kan bryta ben och är ja, handleder? Ja, på sikt. Tidigare så har man ju sett att den typen av benskörhet kommer ju när man blir äldre. Alltså 50-60, kanske. någonstans. Men nu har man ju mer och mer sett att det här börjar krypa neråt i åldrarna. Alltså ungdomar bli, och inte barn, men ungdomar som egentligen borde ha det starka skelettet de har, som redan då har tecken till benskärhet. Oj. Men du, Om man delar upp det, för det har du gjort innan puberteten, har vad är det för typ av träning som du tycker är viktig? Där? Ja, alltså då, då handlar det egentligen inte så mycket om träning, precis som du sa, utan då är det ju mera lek. som är. Och Då handlar det mer om rörelse, och det man behöver bygga upp då är dels eh, koordination och dels liksom en styrka som bygger på att man använder sin egen kropp. Det handlar inte om ren styrketräning och det handlar inte om att bygga någon typ av kondition utan det är mera lek på skolgården att man Jaga springer ja precis springer 20 liksom, meter och tävlar vem mm, som man först och så gömma alla de här exakt. klassiska lekarna ja. och det gör inte barn på samma sätt Nej som inte alls på samma sätt det gör de inte. Mm. Och sen sa du också till mig att eh, balans om man inte tränar det så händer samma sak att man får ha med sig det uppe i Ja så är det och det här är det är svårt att förutsett precis vad som kommer hända, för det här är ju något som har hänt väldigt snabbt de senaste kanske 15-20 åren som det har blivit mycket betydligt sämre. Och då är det svårt att säga exakt vad som kommer att hända på sikt. Men ser man på om man ska förebygga ohälsa hos äldre personer, då pratar vi alltså 70-80 kanske, då är det liksom inte kondition och sånt längre utan då är det ju styrka, balans och undvika fallolyckor. Och och har man inte lärt sig det från början överhuvudtaget, inte haft ett liv där man gör det nästan någonting så kan man ju tänka sig då att det kommer att vara mycket svårt för de personerna att då bygga upp någonting mm. i hög ålder. Men vad gör du har det med dina barn. Du har två, ja, två barn. Va? Två barn. Ja. Vilka åldrar är de? De är 11 och 14. Mm. Har du varit en sån förälder där de har lekt mycket? För ibland gör ju barn som andra barn gör. Ja, precis. Jag skulle säga att de har det, det styrker jätte Jag märker själv stor skillnad. Det är jättestor skillnad på sommar och vinterhalvåret till exempel. Det är mycket lättare under sommaren, har vi bor i ett radhusområde vilket är ganska lätt att bara öppna dörren och så springer de ut med sina jämnare de Ja, det ska, nu gör de det mindre 11 och 14 mm. då. Men som 11 14. Men när de var mindre skulle jag säga att de gör det. Och, men det är klart att vi har perioder när de sitter väldigt mycket med telefoner och så också. Mm. det är, det är lugnt att, och skönt för föräldrarna också. Det är också, det är lugnt och skönt för dem och lätt för mm. dem. Så att, om, man, så om man tar då eh, under puberteten, vad är det då för typ av träning som är viktig? Ja, alltså förutsätt då att man har börjat... Att barnen har lekt och rört sig, och så, och då pratar vi kanske mera... Eh, den, den biten kommer alltid att vara viktigast. kan Man säga. Man brukar prata om en aktivitetspyramid där basen alltid är... Som alltså vuxen blir det mer dammsuga, gå i trappor istället för att ta hiss. Alla såna här saker. Det är mm. alltid basen, och sen lägger man till träning. Så Pratar man om att man gör det, så hos tonåringar sen då, så kan man börja bygga upp konditioner på ett annat sätt. Och Gör man det... Och Då pratar vi kanske några gånger i veckan. Allting, all rörelse är bra rörelse såklart. Men ju mer du tränar upp, ju bättre konditionen blir under tonåren ju bättre kondition kommer du ha när du blir vuxen. För hjärtat utvecklas och du får en kondition så att det här med att man säger att man har en God grundkondition att man kan träna upp det, lätt. det stämmer om man har gjort det under tonåren. Mm. Och där är det illa också, bland Absolut. de där, som borde ha den precis. bästa kanske, konditionen. Exakt. och då, där, finns det, där finns det siffror också som visar att WHO har ju satt upp ett sånt mål att man ska röra sig ungefär en timme per dag. Och då pratar vi bara rörelse. Och där är det Bland svenska 15-åringar så är det kanske 10-15 som kommer upp i det. Oj, oj, oj. som det är nu. är det är alarmerande siffror. Och så tar man absolut. bort eh, gymnastiklektioner. Också på ja. Anders chansen är här också. För Det är inte bara kroppen, utan det är också psyket som ju hänger ihop med hjärnan. Det har ju du skrivit mycket om, att man kan bota depressioner till exempel lättare depressioner genom att röra sig. Mm. Ut och springa. Det här är ju alarmerande att det är så dålig, dåligt ställt helt enkelt med unga människor idag. Ja, det är verkligen synd. För att, eh... Rörelse för unga är dels oerhört viktigt för, vår, för psyket och för hjärnan fungera. Man har kunnat visa att barn som leker för lite, de, de övar inte upp förmågan till impulskontroll eller exekutiv kontroll, förmågan att rikta sin uppmärksamhet. Och den amerikanska barnläkarföreningen hade nyligen en stor artikel i New York Times där de slog ett slag för lek. Till och med uppmanade doktorer att skriva ut lek på recept till föräldrarna därför att amerikanska barn leker inte. De tittar för mycket på en mm. skärm och vi tror att vi måste schemalägga allting i våran tid liksom. och då missar mm. vi det här. Vad säger du då som barnläkare till föräldrarna som kommer för att det här är ju sånt där man behöver höra hela tiden ja. i jag skulle säga att det viktigaste är precis det du sa att det handlar liksom inte om idrott. Det handlar inte om hög fysisk prestation, det handlar inte om att maxprestera på något sätt, utan det viktiga är liksom att få in den här vardagsrörelsen. Och, um, det behövs inte så mycket, om man gör det väldigt ofta, för att upprätthålla det här. för Det handlar inte om att vi ska skapa ett samhälle av bara elitidrottare. Eller någonting sånt, utan det här är ju mer på det en låg nivå. Promenader till och från skolan. Ja, eller precis. Förskolan och sådana saker. Precis. Då, om man tar Om Efter puberteten då är det en annan typ av träning som är viktig. Ja, då kommer ju muskelstyrkan. Ja. På ett helt annat sätt. Då kan man ju börja bygga styrka. Återigen förutsatt då att man har tränat balans, tränat koordination och tränat den här för det konditionen behövs Som också. grund. Absolut, för Annars får man ju en ökad risk för skador om man till exempel inte har gjort någonting och Sen börjar man gå på gymmet som 22-åring. Mm. Då riskerar man skador. Då blir det ju kontraproduktivt istället. Mm. Så det här bygger ju liksom på att ju det är de här åldrarna som är mest effektivt att börja träna de här olika sakerna. Det är inte dåligt att träna kondition när man är äldre givetvis men det finns ingen effekt av att träna kondition när man är för ung. Så att det finns liksom vissa åldrar när man kan börja träna mm -hmm. saker. Men det är väl inte kört. Man kan... nej, nej, absolut nej. Inte. Nej, –Nej, Absolut inte. Så om man är 22 och det... gammal och aldrig har hållit på med det här. Då får man börja, börja med det här med koordination. Och man får börja med balans, och man får börja med de bitarna och sen bygga. Men då kan man ju gå mycket snabbare igenom. Då behöver man ju inte vänta som nej. ett barn. Men det är fortfarande viktigt att ha den här grunden. och det kan man ju... Den vägen kan man göra kortare genom att det gjort det från början. Mm. Kan man säga. Vad, tänker, vad tänker du för att du får ju många unga vuxna också som mår psykiskt dåligt. Mm. psykiskåligt? Om... Tallt unga som söker hjälp för psykisk ohälsa, sömnsvårigheter, ångest, mm. nedstämdhet har exploderat de sista åren. Mm. Och, och det gjordes en intressant undersökning i Chile där man lät ungdomar som normalt inte hade så goda. De kom från ett fattigt område i Santiago så de hade inte så goda möjligheter att vara fysiskt aktiva. Eller det fanns inte så mycket träningsanläggningar. Ska jag säga. och Så lät man dem få tillgång till det under ett par månaders tid regelbundet. Och Det fanns mycket att välja mellan. och Det man ville titta på det var egentligen förekomst av diabetes och den typen av riskfaktorer. Mm. Och hur det utvecklades om man rörde på sig. Men det som stack ut hos de här ungdomarna det var att de mådde mycket bättre. De var mindre nedstämda, och de hade mindre problem med stress och oro. De fick naturligtvis positiva effekter i kroppen också. Mm. Men det som verkligen stack ut var här effekten på hur vi mår. Och vi lever i en tid då vi jag tror, utsätts för väldigt mycket stress från våra telefoner, från vårt digitala liv. Så att säga. Och, eh, hos många unga tar det sig uttryck i form av sömsvårigheter och liknande. Och Då är fysisk aktivitet oerhört viktigt för att vi ska kunna hantera det. På det. det där måste ju du möta också, föräldrar som är oroliga för barn som inte sover. Absolut. Ordinerar du då att de ska röra sig mer, leka mer? Och... Jag skulle nog säga att... Jo, det kan man absolut göra, men där skulle jag nästan säga att om man pratar om skärm kontra fysisk aktivitet skulle jag säga att skärmen är ett större problem. Att man inte lägger bort den i tid, att okay. man inte kommer ner i varv. Eh, och Det kan ha att göra med sådana saker att man får ljus i ögonen, men det blir inte mörkt på samma sätt. Det finns mycket, och sen att det kanske plingar till när man precis håller på att somna. Och, mm. så att det, men det är klart att ett barn som inte har rört sig nästan någonting under dagen är ju inte trött på samma sätt. Då kommer det därför inte kanske somna och inte behöva den fysiska vilan på samma sätt. Om man nu som förälder sitter och, och lyssnar på det och känner dåligt samvete att man ja. har tagit fram de där eh, paddorna och allt möjligt ja. sånt för att få barnen att... Sitta stilla ja. som man själv kan få stressa ner. Ja. Ska man, ska man, hur ska man börja? Alltså jag skulle säga att man ska börja med att korta tiden framför skärmen. Det är ju inte så att skärmen är något ont i sig. Det finns en mm. mycket bra sak som kommer. Att mm. Man kan lära sig nya saker som, som jag aldrig till exempel kunde lära mig. För det fanns inga, Man måste gå till bibliotek och låna en bok. eller någonting. Men, så Det finns jättemycket bra. Men jag skulle säga att Det som egentligen är viktigast, och det, det jag brukar säga ibland, är just det här att om man sitter, så res dig. Lägg bort den med liksom någon viss tid och så gör man någonting annat ett tag. Som sagt, all rörelse är bra, så att man kanske är med och gör någonting, eller åtminstone går upp och gör något, byter rum, byter plats, vad som helst. All så att man har en sådan rörelse, är rörelse. All rörelse är bra. Och då mm. kanske chansen ökar också att det händer något annat spännande runt omkring, mm. och så lägger man bort den här chansen och är med på något annat. Mm. så att Inte ah, nick... så långa perioder. Du nickar. Jag håller med 100 procent. Eh, det jag tror vi måste. Bort ifrån det, associationen till prestation och idrott. Det. det är något som vi behöver oh, som art, precis för att kunna fungera. som vi utvecklar det för. De som vill tävla ska absolut göra det, mm. men alla andra så behöver det ändå. Så att säga. Mm. Mm. Sen är det ju så bra med de här poddarna. Man kan ju gå och lyssna. Mm. Man kan ju liksom få det där Om man nu behöver. Om man inte vill mm. lyssna på fågelkvitter så mm. kan man ju gå och, och lyssna på en rolig bok eller ja. podd. Absolut. Så man önskar att, att när mobilen kunde användas till något annat också. Ja. Ja, spännande. Vi kan väl säga till er där hemma, ställ era frågor. Ni har chans att göra det fortfarande. Och vi kan alldeles strax ställa de frågorna till mina doktorer. Även till det som handlade om tarmfloran. Så ställ era frågor så besvarar jag dem alldeles strax.